Det är inte alla som vet att Luther ville censurera en bok ur Bibeln. Han ville ta bort Jakobs brev. Och anledningen till det var att han betonade att vi inte blir frälsta av gärningar utan av tro. Det vill säga, det är inte vad vi gör som spelar roll, utan det är hur vi tror. Det är tron på Jesus som frälser. Genom den så får vi syndernas förlåtelse. Och därmed så kan vi inte förtjäna oss det vi tror genom att göra gärningar. Men då kommer Jakob och säger att tron utan gärningar är död. Och att en tron som saknar gärningar kan inte frälsa. Och det här tyckte Luther inte om. Så han sa att Jakobs brev är en halmepistel och ska tas bort ur Bibeln. Och då tycker jag då att en bättre reaktion borde varit att tänka, ja men kanske jag missat något här och kanske finns en annan aspekt som är viktig att ta in. Istället för att försöka anpassa Bibeln efter vad man själv tänker så. För att jag tror inte att det finns en motsättning mellan när Paulus säger att vi är frälsta av tro, inte av gärningar, och när Jakob sen säger att tron utan gärningar är död. Och jag tänkte förklara varför. I denna predikan som vi har biblar så kan vi ta fram dem och slå upp Jakobs brev kapitel 2. Det kanske bara var jag som hade blivit. Ja, men nu kör vi. Vers 1 säger så här: mina bröder, ni kan inte tro på vår Herre Jesus Kristus den förhärligare och på samma gång göra skillnad på människor. Så tron på Jesus är inte alls förenbar, eller vad man säger. Den är oförenlig med diskriminering. Man kan inte tro på Jesus och diskriminera människor, göra skillnad på människor. Faktum är, i grundtexten, i grekiska, så skriver Jakob: tro inte på vår Herre Jesus om ni gör skillnad på människor. Alltså det är en uppmaning, var inte kristna. Och det är ju ganska hårt. Men alltså det talar väldigt mycket om att det går inte att diskriminera människor när man tror på Jesus. Betyder det att de som diskriminerar inte kan få någon förlåtelse? Nej, det betyder det inte. Utan Jesus har dött för alla våra synder, inklusive att göra skillnad på människor. Men det här är något som går emot tro. Alltså när man tillhör Jesus så ska man inte diskriminera. Och det gäller förstås all sorts diskriminering. Men det jag framförallt poängterar är socioekonomisk diskriminering. Att göra skillnad på fattiga och rika. Så han säger i vers 2-4, det är Jakob 2 som vi läser: anta att det vid er sammankomst kommer in en man i vackra kläder och med guldring på fingret, och samtidigt en fattig man i smutsiga kläder. Om ni då ser till den vackert klädde och säger, varsågod och sitt, här är en bra plats, men till den fattige, du kan stå där eller sätter vid mina fötter, har ni då inte kommit i strid med er själva och blivit domare som dömer partiskt? För det jag tycker det är ironiskt är att vi har haft den här texten i Bibeln i 2000 år. Men om och om igen så har det här skett i kyrkohistorien. Alltså, dels precis som i det här aktuella fallet, att man ger de rika bättre sittplatser i kyrkan än de fattiga. Men alltså, att man värderar de rika högre och bättre, att de har finare saker än de fattiga. Det sker om och om igen. Även i kyrkan, men förstås också utanför kyrkan. Och det ska vi inte ägna oss åt, nej? Alltså, när vi är kristna så betyder det inte att det är liksom oviktigt hur vi lever. Och det är inte så att Bibelns bud bara är råd för hur vi ska leva. Utan det är liksom bud som Gud ger. Det är uppmaningar som vi ska leva i även som kristna. Och det är inte lagiskhet, utan det är att den nåd som Gud har gett oss, den får konsekvenser i våra liv.
Och det är det som jag kommer betona så starkt. Och det gäller inte minst när man ska liksom hjälpa de fattiga. Och det handlar om att man inte ska göra skillnad på fattiga. Och att man ska stå för rättvisa i världen. I 5 Mosebok kapitel 10 så står det så här: Herren är Gud, är gudarnas Gud och herrarnas herre, som inte är partisk och inte tar mutor. Han skaffar den faderlösa och änkan rätt. Han älskar främlingen och ger honom mat och kläder. Så konsekvensen av att Gud inte gör skillnad på människor är att han hjälper de fattiga och att han skaffar dem rätt. För det Bibeln betonar väldigt mycket, det är inte bara att vi ska ge pengar till de fattiga, utan att vi ska se till att skapas rättvisa mellan de rika och fattiga. Därför de fattiga diskrimineras i sån oerhört stor grad. Det har varit ett stort möte inom FN i Rio. Världshistoriens största FN-konferens om hållbar utveckling. Och det som alltid sker på de här globala miljömötena, det är att de rika länderna blockerar lösningar som skulle hjälpa de fattiga. Och det skedde även nu. Så miljörörelsen uppmanade världens länder att förbjuda subventioner för fossila bränslen, det vill säga att man stödjer ekonomiskt utvinning av fossila bränslen. Men det gjorde man inte. Och de fattigas perspektiv kom hela tiden under tryck. Och det sker om och om. Så det är jätteviktigt att vi som kristna, när vi bär Jesu namn, att vi står upp för de fattiga och skaffar dem rätt. Sen fortsätter Jakob resonera kring detta i verserna 5-7. Lyssna, mina älskade bröder. Har inte Gud utvalt de fattiga i den här världen till att bli rika i tron och till att ärva det rike som han har lovat dem som älskar honom? Men ni föraktar den fattiga. Är det inte de rika som förtrycker er och drar er inför domstolar? Är det inte de som smädar det sköna namn som har nämnts här? Det Jakob säger här i princip är att det inte bara är en synd att diskriminera med människor, utan det är också irrationellt att man behandlar de rika bättre än de fattiga, om man nu ska göra skillnad på de rika och fattiga. Därför att Gud har utvalt de fattiga till att bli rika i tron, till att ärva hans rike. Medan de rika, de ägnar sig åt att förfölja de kristna. Varför på Jakobs tid? Så liksom, varför ska man då belöna de rika och se ner på de fattiga? Jag tycker det är intressant här när han säger att Gud har utvalt de fattiga att ärva hans rike. Om man kollar vad Jesus säger om Guds rike i relation till fattiga och rika, så ser man i Lukas 6, så säger han: saliga är de fattiga, för de tillhör Guds rike. Men sen i Lukas 18 så säger han: hur svårt är det inte för en rik att komma in i Guds rike? Det är ju lättare än för en kamel att komma igenom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. Det är det han säger om Guds rike i relation till rik och fattig. Och det jag tänker på är att om en kamel ska igenom ett nålsöga, då går det inte om kamelen säger: ja, det här var ju svårt, och det innebär många frestelser och prövningar, men jag kan fortfarande vara kamel och ta mig igenom det här nålsögat. För enda sättet för kamelen att ta sig igenom ett nålsöga, det är att sluta vara kamel och vara något annat istället. Förslagsvis en tråd. Så det Jesus poängterar här, det är att i Guds rike, då ska vi inte längre dela upp oss i rik och fattig. Där ska inte längre folk samla oss i massa rikedom och oss själva med andra svälter. Där ska vi dela med varandra. Så. Och det leder förstås också till att vi skipar rätt när det gäller de fattiga. Så. Sen fortsätter Jakob så här i verserna 8-9. Om ni uppfyller den kungliga lagen enligt skriften, du ska älska din nästa som dig själv, då handlar ni rätt. Men om ni gör skillnad på människor begår ni synd, och lagen överbevisar er om att ni är överträdare. Och här anknyter han återigen till Jesu ord. Jesus sa ju att de viktigaste buden är att älska Gud av hela sitt hjärta och sin nästa som sig själv. Jakob kallar det här för den kungliga lagen. Den ska vi uppfylla. Liksom även efter att vi har blivit frälsta, även efter att vi tagit emot nåden, så ska vi uppfylla den kungliga lagen, för då gör vi rätt. Men om vi diskriminerar människor, om vi gör skillnad på människor, begår vi synd.
Och lagen överbevisar oss om att vi är överträdare. Och sen kommer det till en väldigt viktig princip i vers 10-11. För den som håller hela lagen men bryter mot ett enda bud är skyldig till allt. Han som har sagt du ska inte begå äktenskapsbrott har också sagt du ska inte mörda. Om du inte begår äktenskapsbrott men mördar är du en brottsling. Så om man bryter mot ett bud i Guds lag så kan man inte undkomma genom att betona men det här budet bröt jag inte mot. För det går inte att kompensera sina synder med goda gärningar. Och det är det som Paulus trycker på när han säger att det är inte gärningar som frälser utan det är tro. Vi kan liksom inte väga upp med våra goda gärningar en vågskål så att våra synder spelar mindre roll. Utan om man syndar så man bryter mot Guds lag. Och så, det är ju samma sak i vårt rättssystem. Alltså om man bryter mot en lag då kan man ju inte argumentera för att jag bröt inte mot den här lagen. Utan man är fortfarande en brottsling. Och så även i Guds ögon. Om man bryter mot hans lag, då har man inte älskat honom av hela sitt hjärta. Man har inte älskat sin nästa som sig själv. Och då är man en syndare. Ja. Och därmed måste vi ju också slå fast att alla människor är syndare. Som också Bibeln tar upp på flera andra ställen. Till exempel Romarbrevet 2:23. För alla har brutit mot lagen. Och det finns ingen som har älskat sin nästa som sig själv helt och hållet. Och då minner det här ut då i vers 12-13. Tala och handla så som den som ska dömas efter frihetens lag. För domen ska utan barmhärtighet drabba den som inte visar barmhärtighet. Men barmhärtigheten triumferar över domen. Jag tycker det är en klockren vers. Alltså vi är skyldiga när vi har syndat mot Gud. När vi inte visar barmhärtighet mot människor. Så har vi begått synd. Vi har revolterat mot Gud. Va? Och då faller domen mot oss. Som Paulus skriver i Romarbrevet 6. Syndens lön är döden. Ja. Men barmhärtigheten triumferar över domen. Alltså Guds barmhärtighet triumferar över den dom som vi förtjänar. Och det här vet vi. Vi förtjänar helvetet. Va? Vi är syndare. Men Gud förlåter oss genom Jesus. Och här är det solklart. Det är alltså inte gärningar som frälser oss. Det är Guds barmhärtighet. Och det här är något som Jakob ställer upp på. Det är inte så att det var en motsättning mellan Jakob och Paulus. Utan det är Guds barmhärtighet som frälser oss. Men det Jakob betonar och det som Paulus också tar upp. Det är att det finns en frihetens lag. Paulus kallar det för Kristi lag i Galaterbrevet 6, vers 2. Som fortfarande gäller för oss kristna. Det är frihetens lag därför att förlåtelsen råder. Och även om vi bryter mot den så är Gud trofast och förlåter oss våra synder. Som det står i 1 Johannes brevet 1. Men det är fortfarande en lag. Det är fortfarande något vi ska följa. Vi ska fortfarande följa den kungliga lagen. Därför Jesu ord gäller. Ja? Och han har gett oss bud. Hela bergspredikan är goda gärningar som Jesus radar upp som vi ska följa. Och att vi är frälsta av nåd betyder inte att gärningar är irrelevanta. Betyder inte att vi ska tona ner goda gärningar. Utan vi ska göra goda gärningar som Kristus. Och då kommer Jakobs då kända ord i vers 14. Mina bröder, vad hjälper om någon påstår sig ha tro men saknar gärningar? Kan väl en sån tro frälsa någon? Därför att tron i sig själv leder till goda gärningar. Och Paulus talar om detta i Efesierbrevet 2. Återigen ett bibelställe som jag tycker är riktigt klockrent. Där förklarar han hur det är ställt med tro och gärningar. Vers 8-10. Ty av nåden är ni frälsta genom tron. Inte av er själva, Guds gåva är det, inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. För hans verk är vi, skapade Kristus Jesus till goda gärningar, som Gud har förberett så vi ska vandra i dem. Så vi är frälsta inte på grund av gärningar, inte på grund av det vi gör, utan genom Guds nåd. Men när vi tar emot den nåden, så vandrar vi i de goda gärningar som Gud har förberett. Det vill säga, före man kommer till tro, så kan de inte hjälpa en till att bli frälst. Men efter man har kommit till tro så verkar Gud goda gärningar genom en. Och det visar att man har tro. Som Jakob säger. Alltså, tron
måste få konsekvenser i ens livsstil. Därför att en tro utan gärningar är död. Det finns inte. Utan tron i sig själv gör att man gör saker som reflekterar sin tro på Jesus. Och återigen så tar han ett exempel som gäller de fattiga. I vers 15-17. Om en bror eller syster inte har kläder och saknar mat för dagen, och någon av er säger till dem: gå i frid, klä er varmt och ät er mätta, men inte ger dem vad kroppen behöver, vad hjälper det? Så är också tron i sig själv död när den är utan gärningar. Så det är ju bara tomma ord. Som där på miljökonferensen i Rio. Man säger, nu ska vi utrota fattigdomen. Så inga konkreta förslag på vad man ska göra. Och så är det också om man möter fattiga människor. Man säger, ja, de här har inte mat för dagen. Så säger jag, ja, men Gud välsigne dig, jag ska be för dig och sådär. Och så har man mat som man kan ge, men man gör det inte. Så det är bara tomma ord. Då önskar man ju inte Guds välsignelse. För om man verkligen vill att de här människorna ska ha det bra, så är det klart man hjälper. Som Johannes skriver i 1 Johannesbrevet 3:17, ett av mina favoritbibelord. Om vi har denna världens tillgångar, se vad bror lider när, men stäng vårt hjärta från honom, hur kan något kärlek förbli oss? Om vi har av denna världens materiella behov, om vi har mer än vad vi själva behöver, då ska vi dela med oss. Ja, det är nog självklart. Ja. Det är det kristen kärlek handlar. Så tron i sig själv är död när den är utan gärningar. Och det här slår Jakob fast väldigt hårt. Och det här Luther ogillar. Och då kommer en invändning i vers 18 till 20. Nu säger kanske någon: har du tro? Ja, och jag har också gärningar. Visa mig din tro utan gärningar, så ska jag visa dig min tro genom mina gärningar. Du tror att Gud är en, det gör du rätt i. Också de onda andarna tror det och bävar. Men vill du inte inse, du tanklösa människa, att tron utan gärningar är död? Många kommentatorer menar att den här invändningen då som Jakob tänker sig när tänkta personen frågar om man har tro, det verkar vara någon som tänker just det här, att eftersom vi inte är frälsta av gärningar utan endast genom tro, så innebär Jakobs burmande för gärningar att han kanske inte har tron egentligen. Alltså varför trycker han så mycket på goda gärningar om man har tro? Och det här är något som jag har mött än idag, främst bland lutheraner, men även bland många andra. Så här, man är skeptisk och säger så här, ja, men nu talar du lite för mycket om goda gärningar. Så här. Och då, man ifrågasätter ju inte att man är kristen, men det är ändå den här en skepsis inte mot att tala mycket om goda gärningar. Och Jakob, han poängterar att ja, jag har tro om det visar sig i mina gärningar. Va? Jag har också gärningar. Visa mig din tro utan gärningar, så ska jag visa dig min tro genom mina gärningar. Så här visar han då att den här tänkta opponenten menar att man kan ha tro utan att det leder till några som helst gärningar. Men det går inte. Alltså, bara en sån sak. Om man skulle tänka sig teoretiskt att jag tror på Jesus, och det leder inte till någon som helst gärning i mitt liv. Det leder inte till något utlopp. Då innebär det att jag säger inte att jag tror på Jesus. Det är en gärning. Och det innebär att jag inte ber. Och jag hjälper inte andra människor. Det gör ingenting. Men jag har fortfarande tro. Men det går inte, säger jag. En sån tro är död. Så vi måste göra god gärning som Kristus. Det är jätteviktigt. Tron i sig själv är död när den är den gärningen. Och sen tar han Abraham som exempel. Och nu blir det intressant. I relation till Paulus. Vers 21 och framåt. Blev inte vår fader Abraham erkänd som rättfärdig genom gärningar när han bar fram sin son Isak på altaret? Du ser att hans tro samverkade med hans gärningar, och att det var genom gärningarna som tron blev fullbordad. Så uppfylldes skriften som säger: Abraham trodde Gud och det räknades honom till rättfärdighet, och han kallades Guds vän. Och det som är intressant här är att Paulus använder samma exempel Abraham, och till och med samma bibelord: Abraham trodde Gud och det räknas honom till rättfärdighet,
för att argumentera för att gärningar inte spelar roll. Eller så att säga, för att argumentera för att det inte är genom gärningar som vi blir frälsta. Så vissa har sett det här som en motsättning mellan Paulus och Jakob. Vilket ju blir extra tydligt när de använder samma bibelord för att argumentera egentligen för olika saker. Paulus argumenterar för att det är tron och inte gärningarna som frälser. Och det är därför som det står att Abraham blev rättfärdig för han trodde på Gud. Han skriver här i Romarbrevet 4. Vad kan vi nu säga om att vår fader Abraham har vunnit genom gärningar? Om Abraham förklaras rättfärdig på grund av gärningar, då har han något att berömma sig av, men inte inför Gud. Vad säger skriften? Abraham trodde Gud och räknas honom till rättfärdighet. Men som sagt, jag tycker inte att det råder en motsättning mellan Paulus och Jakob om man kollar på andra kompletterande bibelord. För även Paulus talar om att tron måste få konsekvenser i våra liv. Han skriver i Galaterbrevet 5 att tron ska uttrycka sig i kärlek. Så han ställer upp på Jakobs idé om att det måste uttrycka sig i gärningen. Det Paulus betonar är att gärningar före tron för Abrahams del inte spelar roll. Alltså man kan inte förtjäna sig till frälsning. Utan det är att han tror på Gud som leder till att han blir rättfärdig. Medan Jakobs poäng är att denna tro som Abraham hade också uttryckte sig genom goda gärningar. Men det här handlar inte om att man måste följa lagen till punkt och pricka för att bli frälst. Det handlar inte om att man måste vara syndfri för att bli frälst. Utan den tro man har får sitt utlopp i goda gärningar. Och sen fortsätter man att synda kan man göra. Och då får man förlåta sig. Men Paulus fokus är på gärningarna innan tron. Och Jakob fokuserar på gärningarna som kommer som en konsekvens av tron. Så jag skulle inte lösa det här problemet genom att censurera Jakobs brevet som Luther ville. Och sen avslutar då Jakob med att skriva: ni ser alltså att en människa erkänns som rättfärdig genom gärningar och inte bara genom tro. Blev inte sjökan Rahab på samma sätt erkänd som rättfärdig genom gärningar när hon tog emot sändebuden och förde ut dem en annan väg? Och det är alltså från Josua kapitel 6, Jeriko. När då en prostituerad kvinna hjälper Israels armé. Och Jakobs poäng är återigen att om hon bara hade sagt så här: ja men jag står på er sida och liksom, ja men jag håller med er så här, men inte gör någonting, då blir det ingenting. Ja. Utan hennes allians med Israels armé gör att hon hjälper. Så det uttrycker sig igen. Så det är ganska självklart. Och så avslutar med en ganska klockren formulering i vers 26. Liksom kroppen utan and är död, så är tron utan gärningar död. Och vi vill ju gärna tänka oss att kroppen symboliserar gärningar eftersom de är fast och konkreta och så här. Men inte det Jakob säger. Utan han säger att tron är kroppen och gärningar är anden. Liksom kroppen utan and är död, så är tron utan gärningar död. Så tron är skalet. Och gärningar är anden som ger kroppen liv. Och det är ett väldigt viktigt perspektiv, tror jag. Vi får inte tona ner vikten av goda gärningar i kristna livet. Vi får inte tona ner vikten av att hjälpa de fattiga. Och det är det som är att vara församling. Att vi liksom låter vår tro få utlopp i våra liv. Och att vi ivrigt sprider Guds rike genom att göra goda gärningar gentemot våra medmänniskor. Amen. Amen.